Arbetsliv Välkomna till Tema identitet och utveckling Lektion 18 Du och religion Syftet När du är klar med den här lektionen ska du veta vad religionsfrihet betyder Du ska också ha fått hjälp med att hitta ett religiöst samfund om du vill det Religion i Sverige är ett komplext och mångsidigt ämne som har formats av historiska, kulturella och sociala faktorer Landet har en lång historia av religiös mångfald med flera stora religioner representerade inklusive kristendom, islam, judendom, hinduism och buddhism. Medan kristendomen traditionellt har varit den dominerande religionen i Sverige har landet sett en betydande ökning av religiös mångfald de senaste åren Med många människor som namnat andra trosuppfattningar eller icke-religiösa övertygelser Kristendomen har spelat en betydande roll i svensk historia och kultur Där den lutherska kyrkan är den största religiösa organisationen i landet Svenska kyrkan som i landets folkkyrka har cirka 5,8 miljoner medlemmar och är en viktig del av det svenska samhället. Kristendomens inflytande har dock minskat de senaste åren med färre människor som går i kyrkan och identifierar sig som kristna. Islam är den näst största religionen i Sverige med uppskattningsvis 800 000 muslimer som bor i landet. Det muslimska samfundet i Sverige är mångsidigt med människor från många olika länder och kulturell bakgrund. Den svenska regeringen har erkänt islam och det finns många moskéer och islamiska centra i hela landet. Judendomen har en lång historia i Sverige som går tillbaka till 1700-talet. Idag bor det cirka 20 000 judar i Sverige. Varav majoriteten bor i Stockholm Det judiska samfundet i Sverige är aktivt och levande med flera synagogor organisationer som ägnar sig åt att bevara judisk kultur och traditioner. Hinduism och buddhism finns också representerade i Sverige med flera tempel och meditationscentra över hela landet. Dessa religioner har vunnit popularitet de senaste åren Särskilt bland unga människor som är intresserade av andliga praktiker och alternativa former av healing I Sverige har vi religionsfrihet Det betyder att alla människor har rätt att välja religion Det betyder också att vi bestämmer själva om vi vill tro på något eller inte Frågor för reflektion Vad betyder din religion för dig? Hur praktiserar du din tro? Hur tror du att det kommer att påverka din skolgång? Positivt negativt Hur tror du att det kommer att påverka ditt arbetsliv i framtiden? Viktiga ord En religion, en religionsfrihet, en rättighet, en skyldighet, ett samfund, praktiserar, majoritet, komplext, faktorer, tro, roll, medlem, kyrkan, Bakgrund, mångfald, och historia och officiell Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen Ni kan till exempel svara på följande frågor Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till arbetsliv? Tack för att ni har tittat på den här videon Vi ses i nästa video